invandrarungdomar är underrepresenterade i media. Och det där vill vi göra någonting åt. Eller, ja, det vill vi kanske inte. Men vi behövde 8000 spänn och det fick vi från Arbetsförmedlingen om den här killen var med. Så här är han, en personlig favorit, Sean Banan. Två, tre, testiklar. Välkomna till Sean Banan Show. Idag ska vi lära känna inuti Sverigelandet tillsammans med mig. Vad ska vi göra? Jo, vi är på en bondgård. Vad ska vi göra här? Jag vet inte, bara en bonde fet. Ni undrar säkert, var kommer ägg ifrån? Mjölk ifrån? Kebab ifrån? Jag vet inte, men den här bonden vet. Hallå där, kött och blåbär. Det här är Lars-Erik, våran bonde. Jag tänkte ställa lite frågor inuti dig. Jag tänkte kolla, vart kommer skinka ifrån som en äter jul? Ja, den kommer från grisens rumpa. Rumpa. Förlåt, var kommer den ifrån? Från grisens rumpa. Rumpa. Kur gillar gräs. Sean Banan också. När lammen tystnar. Rumpa. Lyssna. Jag skiter om du är Özz-Nödjens nya brud. Ge mig ditt nummer bara. Jag skojar inte. Hur många rum har din bondgård? Fem rum. Vad ska jag säga med det? Hur många rum hade det här? Jag har truten på det. Tack så mycket Sverige för att ni har tittat in på min mobiltelevisionprogram och lärt er mer om Sverige. Nu ska jag gå hem och korka upp en skumpa. Det här är Sean Banan som säger rumpa. Fucking idiot! Du är den sämsta ljudkillen jag känner.